Kompisar, välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska jag göra någonting jättesjukt, jättekonstigt, jätteweird. Nej men för ett tag sedan, ungefär ett år sedan kanske eller något sånt, jag minns inte riktigt, så gjorde jag en video när jag testade bröst för en dag. Och det var många av er som tyckte att den var jätterolig att titta på. Så därför tänkte jag att vi går lite i samma spår. Och idag, åh gud, jag vet inte varför jag gör det här. Idag ska jag testa string. Alltså, ser ni det här? Alltså, det roliga är, jag ska gå till min psykolog idag. Och jag ska, jag vet inte, gud varför, jag ska på mig string. För första gången när jag ska till min psykolog. Hur tänker jag där? Det här är så weird. Ja, men det är väl bara att slänga på sig de här. Jag ska vara där om 45 minuter. Okej, då kör vi. Oh my god, det här är så oskönt. Okej. Det känns ju väldigt fritt. Men jag vet inte. Ah, men nu är de på i alla fall. Och nu tänker jag ha dem hela freaking dagen. Och tyvärr så tillåter då inte YouTube mig att visa hur det ser ut. Annars skulle jag gjort det. Okej, men nu måste jag typ springa för att... ja, jag ska som sagt vara om 45 minuter. Jag måste hinna borsta mina tänder. Jag måste hinna lägga på läppstift. Jag måste hinna klä på mig. Jag måste hinna rasta hundarna. Och allt det innan jag ska till min psykolog. So let's do this. Det känns verkligen som att jag inte har någonting på mig. Kanske borde ta upp mina andra kalsonger från golvet i köket. Det kändes lite ofräscht. Alltså jag kör ett par högmidjade jeans idag. För att det här känns så konstigt. Alltså jag har aldrig i hela mitt liv känt den här kylan på mina skinkor förut. Det känns så obehagligt. Det känns som att jag inte har någonting på mig. I don't know, jag får panik. By the way, så kanske ni undrar bara, gud vad du look tan, you're looking fierce as fuck. Jag bara, I know, that's because I'm fierce. Och när jag är fierce, gud det flög dröggel. Och när jag är fierce så använder jag nämligen brun utan sol. Och ja, jag kan länka den brun utan solen nere i beskrivningen om ni skulle vilja ha samma brun utan sol. För jag vet att det är jättemånga som har jättemycket problem att hitta en brun utan sol för ansikte som funkar toppen. Och jag har hittat den för flera år sedan. Så att nu är jag snäll och bara här, varsågod. Så länk till det finns nere i beskrivningen. Men just nu så känns det som att jag är naken under mina byxor. Och jag tänkte att ja, men jag tar högmidjade jeans på mig idag. Varför? Jo, för att jag vill inte att det ska bli så här. Att jag böjer mig fram och så ser man liksom stringerna över kanten. Det känns jätteappropriate. Speciellt om jag ska till psykologen. Det skulle vara konstigt. Nu är det första gången jag ska sätta mig ner. Oh my god. Så det känns så otroligt kallt i stjärten. Hela min liksom buttocks. Liksom en kyla. Men gud, jag tänkte få jag hemorrojder. Vilken frisk youtuber testar stream. Det är inte många. Just därför jag ska till min psykolog. Åh gud vad det blåser. Men nu är jag här. Första stormen. Mina stringer så håller på att flyga iväg. Så nu är jag varm hos psykologen. Alltså man känner inte ens att man har några underkläder på sig. Oj gud, nu kommer det människor i sig. Jag kan inte prata om string nu. Gud, jag var så hungrig. Jag hade inte ätit någon frukost. Nu är klockan 3 så jag bara okej, jag måste äta. Så jag beställer lite mat. Men jag måste bara säga att det är så behagligt ändå med string. Jag trodde att det skulle vara så här hemskt. Men alltså ni förstår liksom. Så man skulle så här. Ska känna som man liksom har en tråd i rumpisen. Vilket man har. Men grejen är att man känner ju inte. Det känns så här fritt. Man känner sig fri. Så här free spirit. Man bara liksom. Allting bara kommer ur en. Mycket bättre för att man liksom. Det är ingenting som blockerar. Nej men alltså det känns lite så. Det känns som att man så här. Jag vet inte. Jag måste ha en bättre typ. Eller så mår jag kanske bara bra idag. Hur var det? Det känns inte så konstigt som jag trodde. Det enda som jag har tänkt på är när man ska gå på toaletten. Alltså jag tänker verkligen så här. Okej, okay, man gör ju sig ren efter man har varit på toaletten. Men det känns som ändå så här ofräscht. Och bara så här, nu har jag bara gjort nummer 2. Och sen bara lägger jag en tråd där som bara ska ligga och gnida. Förstår ni, det låter till och med obehagligt. Jag vet inte, jag hoppas inte att jag behöver gå på toaletten.
Men annars så känns det helt okej. Okay. Det kanske ändras under dagen, jag vet inte. Så jag ska fortsätta på med dem. Det känns fantastiskt. Gud, det var så obehagligt. Jag skulle precis dra upp byxorna. Och så tog jag tag i liksom allting. För att normalt när man drar upp byxorna så brukar man liksom ta tag i allt. Och liksom dra upp det lite grann. För att man vet inte om det är byxorna eller kalsongerna som har åkt ner. Så man drar liksom upp. Det var inte mysigt. Jag var inte beredd på känslan av att dra upp det. Det var liksom så här: oj gud, vad hände? Typ den känslan fick jag i min kropp. Så jag vet inte, jag tycker bara att det är som så här. Det är skönt för att jag tänker inte på att jag har på mig string. Förrän nu, när jag liksom drog upp dem. Och bara skärde in i liksom köttblomma. Nej men gud, vilket obehagligt ord, men jag vill inte använda fula ord. Nej, så det var lite obehagligt faktiskt. Jag kände bara så här: okej, nu stringade jag mig själv bokstavligt talat. Ja, så den här dagen går ju den också. Klockan är 4, stringen har varit på i 4 timmar. Allting känns bra, livet flyter på här. Kör vi skörtorna här, en liten gris. Är det grisen då? När han äter, då bryr jag sig inte att han är gris. Alltså jag vet inte, men det känns som så här. Vad ska jag göra? Alltså nu har jag ju bara på dem. Alltså klockan är nu 9:15. Och det är som så här. Jaha, alltså mina stringisar känns som tidigare. Jag vet inte, kanske jag typ tar på mig så här morgonrocken. Det kanske känns annorlunda med morgonrock på. Då kanske jag får känna sig luften åka in under kjolen. Eller under rocken. Gud vad obehagligt allting låter. Ja men jag tar på mig morgonrock. Nej, morgonrocken på mig. And this is looking fierce. Men alltså det känns ju svalt. Allting känns så skumt. Jag blir så obekväm i den här situationen. Alltså vad gör jag för video egentligen? Vad är det här? Ja, men alltså nu är klockan som sagt 9:15. Och jag tvivlar stenhårt på att det kommer vara någon skillnad. Allting känns så konstigt. Okej, 10 maj. Alltså nu kommer det 10 maj. Till exempel att fisa. Nej men alltså till exempel att fisa med string på sig. Det där är så konstigt. Varför säger jag det här? Man kan, det går inte att göra såna här fisa som låter. Utan det blir bara istället för fisar. Alltså det, jag tror att det är fysiskt omöjligt. Och jag tror det är för att det är den där tråden i vägen. Så luften så här kommer ut och så bara puff, delar den på sig. Jag misstänker att det är något sånt. Men nu innan det här, alltså innan den här videon blir alldeles crazy balls, så tänker jag, nu avslutar jag den här. Men jag vill bara säga tack för att du tittar på den här videon. Och gillar du den här videon så får du jättegärna trycka på gilla-knappen. Lämna en kommentar ner och tryck på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och så ses vi igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!